Då är det dags för TCS Lilla Lidingöloppet här på Grönsta Gärde. Redan efter några hundra meter efter start så blir det trångt i spåret. Då är det dags för den riktigt jobbiga Grönsta backen. Varmt grattis och ett otroligt bra genomfört TCS Lilla Lidingöloppet. Vi önskar dig varmt välkommen tillbaka nästa år.